Sundsvall Slalomklubb sköter om snökanonpassningen här i Sundsvall Slalombacke under kvällar och helger. Och med oss har vi här en första gångspassare. Hej, vad heter du? Annette Sinton, jag har gjort det här många gånger. Har du gjort det? Är det första gången eller? Nej. Det här är du proffs på. Jag har stenkoll på det här. Du är proffs. Och kör skoter kan du också? Ja, jajamensan. Och det är roligt. Ja. Hur roligt är det att vara snökanonvakt då? Ja, det är skitkul faktiskt. Det är mycket att hålla reda på. Det är lufttryck och det är luftfuktighet. Ja. Vattentemperatur och temperatur i luften. Perfekt. Det här kan du nu. Bra. Du, vi önskar lycka till resten av kvällen då. Tack. Varsågod.